För att flyga de 2-3 milen från horisonten till land, ett land kanske vårt, behöver anfallande stridsflygplan ungefär en minut. Över havet mot kusten, där. Svensk kust. Planen flyger lågt och man hör dem inte förrän de är rakt över en. Hur lång är en minut? Den tid man koncentrerar sig på ett kast. Den tid man dricker en läsk. Den tid man snyter sig omständligt. En minut. Man hör dem inte förrän efteråt. När de är förbi kommer ljudet, om man någonsin hör det. Den som angriper har många trumf på hand. Han kan välja sina angreppsmål och han bestämmer tiden för angreppet. Han satsar på överraskning. Här kommer tidsfaktorn in. Vårt aktiva luftförsvar ska försvåra och möjligt förhindra de flyganfall som riktar sig mot våra vitala centra och mot vår försvarsförmåga. Tidsfaktorn. Har man vunnit tid i det inledande skedet, undgått att överraskas, fångat upp anfallet, då är mycket vunnet. Det kräver snabba vapen och ett luftbevakningssystem med stor räckvidd. Ett system på hög nivå som kan uthärda många slag utan att förstummas. Ett nytt krig börjar inte där det gamla slutade. Krig systematiseras. Mer än någonsin dominerar tekniken. Och vad vi ställer upp mot en möjlig angripare är ett system av lika starka länkar, samverkande, som fungerar som en enhet i ett komplicerat samspel och som står i nivå med det som kan sättas in mot oss om det händer. Försvar. Det börjar djupt utanför vårt område, många mil utöver havet. Det kräver ett luftförsvar som fungerar trots korta förvarningstider. Teknik mot teknik. Elektronhjärnor, datamaskiner som talar via bildskärmar över ett vitt förgrenat informationsnät. Samtidigt och tyst. Elektronrör, transistorer som konsumerar data, rapporterar, grupperar, styr. Automater som ser åt oss, kalkylerar åt oss på bråkdelar av den tid som en människa skulle behöva. Minns åt oss och ger oss utrymme och tid att tänka. Mot de hastigheter som sätts in mot oss ställer vi det snabbaste medium som existerar. Den elektriska impulsen. Djupförsvar. Se angriparen och identifiera honom i det ögonblick han nås av vår långdistansradar. Långt utom synhåll för ögat. Nu, en ljuspunkt på radarskärmen och i samma stund träder många kuggar samtidigt i aktion. Engagera företag 13. Ännu rör det sig bara om delar av den första minuten. Vem? Vart? Identifiera, bestämma företagets styrka, kurs, höjd, hastighet, angreppsmål. Sjutton, 18, 19. Egen jakt i luften. Här utförs någonting mycket snabbt, sakligt. Radarn har fångat in ett företag och företaget har redan identifierats. Egen jakt i luften. Det rör sig om sekunder. Dyrbara. 200 000 transistorer, 20 000 elektronrör ser, rapporterar, minns. Vad de rapporterar går samtidigt ut till gruppcentralerna, flygbaserna, robotarna. Täcker samtidigt varje enskildhet i det som sker och kan komma att ske inom hela det väldiga området framför vår radar. Automater som lagrar informationer och data,
beräknar sannolikheten, kontrollerar, korrigerar, rapporterar och gör det på bråkdelar av den normala mänskliga tiden, på nolltid. På skärmarna drar också de egna företagen fram. Automatiken har eliminerat frågorna, avlastat människan, ger en klar bild av det som sker. Bilden bedöms och utlöser beslut. Bedömning av stridsläget, stridsekonomisk kalkyl, improvisation, kalkylerad risk. Där träder människan in. Och fienden är ännu på väg, ännu utom synhåll från kusten. Automatiken arbetar. Det har börjat bli tjockt i luften i de utsatta sektorerna. De egna vapenbärarna är uppe och dirigeras till angrepp. Automaten sovrar, filtrerar signalerna, tar elektronisk kontakt med de egna planen och får deras identitet till svar. Håller isär vän och angripare, kalkylerar resurser och insatser, informerar och svarar. Robotar. Också här regerar automatiken. Den sitter i själva nosspetsen. Roboten söker upp målet, fångar in det i sin radarstråle, styr till kontakt. Ytterligare jakt mot 13. Rudolf 67 startar söder. Martin 59, kontakt. Jag övertar. Automatiken tar över. Jakten matas med uppgifter om position, kurs, höjd, dirigeras till kontakt. Det är ingen luftstrid i äldre mening, ingen duell. Det är fråga om sekunder också här, tills de möts och det hela är förbi. Vapenbärare, robotar under vingarna, också det med målsökare i nosspetsen. De hittar på egen hand, radarstrålar, elektronströmmar, kurs till direktanfall. Som länkar i en kedja, många. Var och en gör sitt, vinna tid, komma över den första ronden. Det kommer en annan rond, när vi vänder på det, när vi slår igen. Villkoret är att vi håller ut. Den samlade effekten av vårt försvar ska påtvinga en angripare en sådan insats av folk och materiel. Så mycket förlorad tid ska bli så dyr för honom att frågan blir om det lönar sig alls att försöka. Slå mot fienden, mot hans baser, hans tillförsellinjer.
Men inget av det där har ju hänt. Vi har fred. Och när man tittar så här över sjön från en strandhäll tycks horisonten ligga mycket långt borta. Timmars väg. En vänlig linje någonstans i det blå diset där ute.